plötsligt så kändes ju Stockholm internationellt och började växa upp och bli influerad utav omvärlden. Det var ju början på 80-talet. Då kommer liksom embryo till hiphopmusiken, musikvideo. Samtidigt, det finns någon slags kall underström av hot hela tiden. I morse var det många som tog sig ut till haveriplatsen för att beskåda den ryska ubåten. Men av allt att döma stängde en av de anställda vid kraftverket av misstag av nödkylsystemet. HIV är ju ingenting som syns. Det här är också någonting dolt, någonting som kommer utifrån, som radioaktivitet. Du är rädd för att bli smittad. Det är stor risk. Det verkar ju sprida sig med masande fart. Det här var ju en sjukdom som handlade om så mycket mer än medicin. Natt kommer ett intensivt lågtryck att passera södra Sverige och det kommer att medföra stormvindar i Götaland. Det kan till och med bli orkan. En dag den 8 december 1982 på eftermiddagen så när jag kom in i mottagningsrummet så satte en man där med en stor jacka, skinnjacka eller pälsjacka tror jag han hade. Väldigt lurvig jacka på något sätt. Och han hostade och hostade. Vi kunde ju inte föra något riktigt samtal. Och så var han väldigt påtagligt mager och nästan gråvit i ansiktet. Ja, han blev ju, som sagt, jag sa, han trodde ju först att det var gulsot. Jag tror att det blev en släng utav gulsot också. Och oerhört svag. Och kunde inte förstå varför man aldrig blir bättre. Alltså som en förkylning som aldrig går över. Och han hade förklaringar till allt det här. Han hade gått ner i vikt för att han inte hade hunnit äta. Han hade jobbat väldigt mycket, nästan 24 timmar per dygn. Han var sysselsatt med att sätta igång det som skulle bli Café Opera i Stockholm. Och han hostade mycket för han rökte hela tiden. Jag läste medicin då på 60-talet, början på 70-talet. Då talade man om att infektionssjukdomarnas historia är snart slut. Jag var lärd att man skulle kunna bota allting för det fanns fantastiska nya antibiotika. Det fanns väldigt bra vacciner. Vi trodde alltså att infektionssjukdomar i allmänhet var botbara, behandlingsbara. Det visade sig att det här var ju falskt. Vilket fruktansvärt trauma att ta alla de där proverna. Nej, det är inte det, det är inte det, det är inte det. Och så småningom så är det där vansinnigt svåruttalade som du knappt har hört talas om. Vi gick alltid till biblioteket en viss dag i veckan för att läsa i nyinkomna medicinska tidskrifter. Så stod jag som vanligt uppe på biblioteket och läste i en liten tidskrift som kom från USA. På första sidan i den där lilla tidskriften så stod det om en lunginflammation. Och det var beskrivning av 5 fall av den här ovanliga lunginflammationen från 3 olika sjukhus i Los Angeles, Kalifornien, USA. Och då kände jag att den här sjukdomen är vad jag kommer att ägna mitt liv åt.
Roar var själv så chockad när han fick beskedet att han hade AIDS. Och mest chockad för han sa, men jag är ju inte promiskuös. Jag är inte en sån som ligger runt. Hur i helsike kan jag få den här sjukdomen? Och så kommer liksom... sen kommer ju bakgrunden, skeendet. Vem är det som har smittat mig? Det var inte så svårt att räkna ut. Nyanställd på Svenska Dagbladet som medicinjournalist. Och då kom en tidning som heter New England Journal of Medicine som man då skulle läsa. Och där rapporterades om den här nya sjukdomen som man hade sett på 6 tidigare friska, unga, homosexuella män som hade brutits ned, speciellt av den här underliga cancersjukdomen som heter Kaposis sarkom som gav de här blåa fläckarna på huden och ansiktet och på andra ställen. Och då satt jag på mitt lilla rum och på något sätt så kände jag att det här är något stort. Jag kände det redan då att detta är något stort. Så talade jag då med Margareta Böttiger, heter hon, som var statsepidemiolog på SBL. Och de sa de att det är bara en tidsfråga innan detta kommer till Sverige därför att det är så internationellt och den homosexuella världen och så. Och så skrev jag detta och så gick jag ut till mina chefer. Och de tittade lite skeptiskt på den här min artikel och så tog de emot den. Februari, alltså med 3 månaders försening, så publicerades detta på sidan längst bak i tidningen, på sidan 37, med den smalaste lilla pytterubrik som tänkas kan. Och det var alltså en slags förnekelse. Redan där så fick jag då veta av redaktionsledningen för att detta var inte ett ämne som intresserade vår läsekrets, så detta kunde jag ligga lågt med, tyckte de. Det var inte intressant. Lite senare på våren, eller möjligtvis hösten då, så anordnades en fetmakongress i New York. Och det kunde man anordna på. Jag sa inte någonting, men jag tänkte, är jag i New York så måste jag ju liksom försöka hitta de här människorna och skriva och göra någonting. Då träffade jag den första sån här frivilliga organisationen som heter Gay Men's Health Crisis. De var kanske ett 20-tal. Och så resonerade de, om inte vi gör någonting själva så kommer vi att dö. Och ingen i amerikanska samhället kommer att bry sig. I don't understand this disease. I don't know what any of this means. I'm so totally ignorant of it. All I know is that everybody's in a panic. And this is somebody I love very, very much. And I don't want him to be alone. And I need help to understand what's happening. I don't know what's happening. Well, let me explain. From what you're telling me, it sounds like he has Kaposi's sarcoma, which is cancer. That's what the lesions are. That's what the sores are in his mouth and on his face and the rest of his body. Kaposi's is one of the offsprings of AIDS. If he feels he's going to die, I'm sure psychologically he needs a family support, and he should come home. He's so scared. He is so scared. Anna, bring him home. Och jag var ute och fick träffa då några sjuka redan då. Och han var totalt slöt, alltså alldeles tomma ögon. Och vad säger man till människor i den här svårt utsatta situationen? Good to see you. He is very close to dying. He knows that. We know that. AIDS spread very rapidly in the homosexual community. It is not a homosexual disease, and it will be slower in the heterosexual community. But if they don't do something about it, that's their problem.
Och då fick jag någon slags sammanbrott för att det var så otäckt. Och jag sa till dem, jag klarar inte det här, jag kan inte skriva, det är för otäckt, det är för hemskt. Och då kramade de om mig och så sa de, du ska skriva allt, du ska skriva sanningen, det är det enda du kan göra. Mitt svar på detta blev då att jag försökte kuppa in artiklar så fort jag hittade någonting som kunde passera. Man fortfarande på tidningen hade den här uppfattningen att detta var ointressant. Så det var oerhört tufft. Jag tog det till mig som det var en uppgift för mig detta liksom. Början av 80-talet i Stockholm, då är det ju en väldig uppgång. Det var liksom en embryo till den globala världen som vi idag lever i. Han har strikta kostymer. Han har gärna en Filofax. Bärbar dator. Jag menar, varför? Det var väl 1973, tror jag. Någon gång på vintern där. Mm-hmm. Första gången jag var med och spelade på Alexandras i Stockholm. Då har vi faktiskt 10-årsjubileum. Det har vi inte riktigt tänkt på. Nej, tiden drar iväg. Skålarna. Vända med ditt skål. Hinkat. Ja, det var hinkat. Tada! Det kom en länsstyrelsedotter här. Jag levde ett rätt intensivt gayliv vid sidan av mitt äktenskap med Evas goda minne. Vi levde ju som i den här filmen tillsammans, 70-tal, liksom det var öppna familjer. Jag träffade en fyrbarnspappa här i Stockholm i Bromma. Vi umgicks familjevis, fruarna var så förstående. Men sen gick det ju åt helvete. Det kom till en punkt när jag kände att nu håller inte längre. Så jag packade i alla fall bara min väska. Tog tåget till Stockholm. Jag tog inte ens att jag la en lapp på köksbordet. Utan jag ringde från Stockholm och sa, Eva här, jag är i Stockholm. Och jag bor på Frösö där min hotell på Drottninggatan. Det var som en stor, som jag minns, Las Vegas när jag kom dit första gången i öknen. Det var som en stor diadem, alltså det var som ett tusen och natt. Alexandra som var den som var hottast. Det var som att reta utomlands. Att gå på en viss typ av klubbar. Man kände sig oerhört vuxen bara för att man gick och tittade på, ja vadå, killar som dansade med varandra. Som om det var så, alltså det är svårt att fatta idag, men då var det exotiskt till och med. Jag jobbade på Damernas Värld och var en av moderedaktörerna. På den tidens L, om man säger så. Tidningen kom ut en gång i veckan, så man måste ha haft enormt mycket att göra. Och ändå kunde man hänga på en bar. Det gjorde man inte i Stockholm innan dess egentligen. Jag lärde känna Rovar genom Sixten. Och jag vet att vi träffades i en lunch. Och det var nog för att Sixten skulle så att säga presentera det här, inte så formellt, men vi var ju nyfikna på honom och undrade vem var den här
en norrman, så där ungefär som om det var någon som man kom väldigt långt utomlands ifrån. En kille som jobbar på hotell, så här, ordentligt jobb. Och Robert var alltid så där proper, välklädd, den vita skjortan, slipsen och kostymen. Så brukade inte Sixtens boyfriends se ut. Sixten var otroligt duktig lekledare, ska vi säga. Och då blandas ju allihopa, alla andra med. Och då lär man känna Eileen Ford, och inte bara Eileen Ford utan flera andra av agenturerna i Amerika som åkte hit oavbrutet för att de skulle jaga fram de här solblekta, naturliga blondinerna. Sixten is very famous for being able to spot models. He really is. He's always had the best eye of anybody. And I do pretty well by publicity, but Sixten does the work. Yeah, come on. Thank you. Well by finding them. Och Sixten ville hela tiden att han skulle lätta upp på klädseln, att han skulle ändra och vara lite hippare och mer modern. Men det var låg inte för Robert. Och då var det faktiskt jag som var en av de som försvarade honom inför Sixten och tyckte att men låt honom vara som han är. Alltså, han är inte uppfostrad på det. Han är inte i modevärlden. När det gäller Roar så ser du på människorna, men herregud, han har svårt att svälja, han har svårt och måste dricka vatten hela tiden. Och så småningom så faller ju utseendet ur. Vi som var i den närmaste kretsen, vi var inte så himla ängsliga. Men då märkte man plötsligt hur folk blev rädda. Roar låg i ett rum. I början var det väl bara 2-3 dagar i stöten. Men ju sämre han blev, desto längre perioder var han ju inne. Sixten var inte särskilt mycket på sjukhuset. Som sagt, han sa han var rädd. Och visste väl inte riktigt vad han stod själv gentemot sjukdomen. När man skrev då att det här kanske på olika remisser och så, att det här kanske kan vara AIDS, så var det väldigt många på olika laboratorier som inte vågade handskas med hans prover. Så vi fick aldrig någon säker diagnos på honom. Han blev sjuk och blev sjukare och sjukare. Nej, det var det jag frågade om. Ni har sett någon som är så urholkad när du ser skelettets form i ansiktet. Och alltså, ja, halsen är bara skinn, slamsor och så vidare. Så de blir så oerhört avmagrade. Så att det är ju ett levande skelett du sitter på. Och det är ju fruktansvärt att titta och se någon som dör framför dina ögon. Vi ska börja med att berätta att det första svenska dödsoffret för den fruktade sjukdomen AIDS, eller AIDS som många säger, nu har krävts. Det var i fredags som en homosexuell man avled på Danderyds sjukhus i Stockholm. Fortfarande finns det bara 3 säkerställda fall av den här allvarliga smittan som helt bryter ner kroppens försvar mot andra sjukdomar. Men ett 100-tal personer har symptom som tyder på att de kan ha smittats av någon form av AIDS. Det här är intensivvårdsavdelningen. Personalen här, de bär på rädslan för att bli smittade av AIDS. Man tänker ju mer än en gång när man får in patienter ibland. Även om man då har fått information och noggrann information om hur man ska skydda sig, så oroligt är så hos alla så länge den här sjukdomen är obotlig som den är idag. I början var vi ju väldigt få som ville syssla med AIDS. Det var jag, en undersköterska, Kattu, en annan läkare, Linda. Men kollegorna var ju avståndstagande. De ville absolut, det här är ingenting vi ska syssla med. Vi ska inte syssla med bögar, och så småningom ska vi inte syssla med missbrukare heller.
jag fick frågan, vill du kött och kan du kött och börja jobba med det här? Men kom ihåg att du skyddar dig. Vi vet inte hur den smittar och vi har inga kunskaper om det. Men då svarade jag att men jag vet hur jag ska skydda mig. Om jag ska berätta till dig hur man hanterade en smittkoppspatient, då förstår du varför jag inte var så väldigt rädd när jag började med HIV. Men jag vet inte vad de sa bakom kulisserna om mig, för att det hörde jag ju aldrig. Det var ingen som, vad jag vet då i alla fall, ville börja jobba med mig. Så att när patientmängden började öka, jag jobbade i stort sett hela tiden dagarna ändan. På Roslagstulls sjukhus i Stockholm har hittills de flesta av landets AIDS-patienter vårdas. Just nu ligger 4 AIDS-fall isolerade här. 9 fall med symptom och ytterligare 10 fall som utreds. Många patienter står i kö för att få komma hit. Nu är väntetiden 3 veckor. Oron bland personalen är stor för att man inte ska orka. Vad är den största faran? Är det oron att det sprider sig bland personalen eller? Nej, det är det definitivt inte. Det är ingen smittrisk i personalen. Däremot så blir personalen psykiskt och i viss mån fysiskt slutkörd. Och hur ska det gå att lösa det här? Jag tror att vi behöver hjälp för dem som ser unga människor brytas ner av en sjukdom som vi inte kan göra så mycket för. Vi behöver alltså psykologisk och psykiatrisk hjälp till en stor del av personalen. Dina anhöriga, är de oroliga när du jobbar här bland AIDS-patienter? Ja, för att de inte förstår riktigt hur smittan sprider sig. Och de tycker att man kanske skulle dra med sig hem infektion eller någonting. Men hur bemöter du det? Kallt. Så vårdades de killarna på isoleringsrum. Och då var det så att man fick gå in genom slussar in till de patienterna. Personalen gick in från ett håll, patienten gick in från ett annat håll. Och det fanns ju personal som satte maten i den här slussen. Och så fick killen gå ut i slussen och hämta maten och ta in det på rummet. Så det var ju väldigt många som låg ensamma och som blev väldigt ensamma. På den här avdelningen på Roslagstulls sjukhus ligger just nu 2 patienter som är mycket sjuka i AIDS. På en av salarna ligger sedan i november Lars-Gunnar Persson. Han är ett misstänkt AIDS-fall. Han har hög feber, han har svårt att tåla sina mediciner och han blir inte av med infektionerna. Men Lars-Gunnar har ännu inte fått svart på vitt på att han bär sjukdomen. Den här fruktan att det är AIDS, den, du tänker på det hela tiden? Ja, det gör jag. Man försöker ju att läsa och man försöker aktivera sig. Men hela tiden så kommer det fram. Det gör det. Och sen är det ju den här sociala biten som jag upplever väldigt jobbig. Att vänner och bekanta tar avstånd från en. Jag har ju liksom inte haft besök en enda gång här, va? De vågar inte komma hit här för de tror att bacillerna hänger i luften. Och vad jag har förstått så vänner, de vågar inte bjuda hem mig där för att jag är homosexuell. Jag kan ju smitta ner familjen. Och det upplever jag väldigt jobbigt. För det är vi tillbaka på den tiden då det var spetjösa kolonier. Den här situationen som du har hamnat i, om du försöker att tänka framåt, vad tror du kommer att hända? Ja, det finns någonting som är positivt i det här och det är det att jag är helt ensamstående. Det drabbar liksom ingen, jag har ingen familj så att säga, va? Jag har en bror som jag har lite kontakt med, men jag har inga föräldrar, de är döda. Och det är jag glad för, att de ska slippa uppleva det här. Va? Varför det menar du? Äldre människor har vi svårt
först accepterat deras pojke är homosexuell och sen då kanske då att ha fått den här sjukdomen. Förr hade man gjort skamliga sjukdomar på gonorré och syfilis. Mm. Så att det är jag glad för på ett vis att jag slipper uppleva det. Och sen får jag ju själv försöka bena ut den här situationen. Var och en som har legat på sjukhus har ju säkert upplevt den här rädslan att när man är ensam på ett rum. Alltså man blir rädd för allting, man blir rädd för sjukdomen, man tolkar olika tecken hos oss som personal. Och vad det skulle handla om och hur allvarligt det är och vad som kommer att hända och alla såna här saker. Och man är olika rädd för döden och döendet. Det är väl just när man ska somna då man släcker lampan och tankarna far omkring. Då, liksom, då är man ju helt ensam och då far tankarna omkring. Och varför ska jag drabbas och hur ska det bli? Och får jag fler infektioner? Vad kommer att hända? Och sånt där. Man kan inte, när man ligger så här så tänker man bara på sånt där. Liksom det går inte att komma ifrån. Det gjorde mig många gånger ledsen för att det var ju tillräckligt utsatt människokropp som drabbades av det här som homosexuella och missbrukarna. Det var ju den delen av människorna som fick ta all skam innan också. Under frigörelseveckan, det som idag heter Gay Pride och är karneval, då var det allvarliga bögar. Vi kanske var 200-300. Och jag var så nervös att jag kände att det här är en avrättning. Alltså att gå ut på gatan och säga att man var homosexuell, och det är rätt länge sedan. Men när vi väl traskade iväg, och jag undrar om inte vi hade visselpipor, för man lär sig att man visslade en visselpipa så lät det och så kände man sig lite skyddad. Och man såg folk tacka ut henne i bilar och vinkade. Och jag minns att tåget gick förbi NK och där stod ju alla smyrbögarna. Det var nästan mer än vad som gick i tåget. Och vi ropade, kom in. Och de vinkade, men de vågade inte. Men alltså, och jag vet att jag kände mig så stolt att jag hade vågat. Jag vill tala om för hela världen att jag är kär i Hille. Där han sitter och gnider på sin fiol är han världens sötaste kille. Är han världens sötaste kille. Om jag minns rätt så var det fest så hette en kille där Mats. Och han levde ihop med en kille som hette Lars Moberg. Och då hade Lars precis kommit hem från USA. Och hade hört talas om en sjukdom som hade väldigt mycket konstiga yttringar och drabbade homosexuella män. Men vi tyckte ju han var helt knäpp. Och jag har ett minne av att han gick ut i köket och vi andra runt bordet vid liksom det. Sådär, ja. Morsan och farsan är okej fast farsan hänger på krogen. Men om de fortsätter hacka på våran kärlek ber jag dem dra åt skogen. Då ber jag dem dra åt skogen. Vi har kallat priset efter Allan Hellman som var den som grundade RFSL i Sverige. Och för det fick utstå väldigt mycket, men som alltså är vår föregångare för en öppen och verklighetsnära syn på alla människor. RFSL var ju en ganska liten organisation. Jag tror inte ens vi hade 5000 medlemmar i den här tiden. Och vi hamnade i en situation när vi drabbades av en dödlig sjukdom och folk tyckte det var ganska naturligt att RFSL var den som skulle ta ansvar för att hindra den här smittspridningen. Samhället var ännu inte moget, man visste överhuvudtaget inget om det. Detta är Stockholm Gay Radio med en sändning från RFSL Stockholm. Och landstinget ville inte ta emot någon uppvaktning från RFSL för att det här var ju en amerikansk
storstadsfenomen som inte skulle komma till Sverige. Vad RFSL gjorde på den här tiden, det var ju att börja hantera en fråga som skulle bli en stor samhällsepidemi i ett stadium när det här var fruktansvärt obekvämt och ingen ville ta i frågorna och där ingen heller tycktes på allvar bry sig om de här frågorna så länge det bara det drabbade såna här marginaliserade grupper som bögar och sprutnarkomaner och prostituerade och blödarsjuka. AIDS står för Acquired Immunodeficiency Syndrome och är en obotlig dödlig virussjukdom. För några månader sedan hade vi 16 klara AIDS-fall. Idag är de 22. Ökningen fortsätter. Jag skulle vilja veta hur pass smittsamt det är. Kan det smittas här från person till person också genom att tala med varandra liksom, eller? Hur man får det alltså. För det vet inte jag. AIDS är ju förknippat med död nu i stort sett. Om man är döden är man ju rädd för. När det gäller döden så, något dödshot så skjuter man ifrån sig. Det är stor risk som det verkar vara nu. Det verkar ju sprida sig med en rasande fart. Det finns ingen risk att man ska smittas vid handslag, kramar eller kontakt med föremål som en smittbärare vidrört. Det finns ingen risk att man ska smittas av viruset i det dagliga umgänget på tunnelbanan. Det finns ingen risk att man ska smittas om man går på samma toalett som en smittbärare. Det finns ingen risk att gå hem till en AIDS-sjuk person, att besöka honom eller henne på sjukhus, att vårda, sköta om. Ingen sjukvårdspersonal som behandlat AIDS-patienter har smittats av viruset. Alltså vad som hände 1984 kom ju HIV-testet. Och det var då som vi fick ett riktigt grepp om hur många det fanns. Och att den verkligen fanns, sjukdomen. Då gick HIV och AIDS från att vara en individuell sjukdom till att bli på något sätt en gruppsjukdom. Det var många som sa inför det här programmet att ni ska inte skrämma upp människor. Därför att det här är människor oroliga. Och nu alla som då inte tycker att de tillhör gruppen narkomaner, prostituerade, bisexuella och så vidare. Vad så att säga, angår det oss vanliga? Angår detta oss vanliga människor, Hans Wigzell? Ja, det har börjat att allt mer angå oss vanliga. Tack vare att man kan kalla det läckage så har allt fler vanliga människor fått det här viruset i sig av en eller annan anledning. Och då är det bara en tidsfråga till det blir, så att säga, Svensson på gatan som kan råka illa ut. Att flickorna går där uppe med sitt missbruk är en sak, men att de har kunder, det är ofattbart. Har ni sett någon förändring i trafiken? Nej, det har vi inte. Men du fortsätter att gå på gatan trots det här provet? Ja, det gör jag. Dina kompisar här på gatan då, som har smittan, hur resonerar de? De fortsätter som förut. De berättar inte det för sina kunder då, eller? Nej, det tror jag inte. Då får de väl inga kunder. En HTLV-3-smittad person har förhörts på arrestavdelningen här på Norrmalms polisstation under natten. Och nu saneras platsen där han har suttit med starka kemiska ämnen. På den här polisstationen, som på så många andra, är AIDS det dagliga samtalsämnet. Man är naturligtvis rädd för att bli smittad. Du är rädd för att bli smittad? De konsekvenser det har för oss om vi blir smittade. Leder det till att ni jobbar på något annat sätt? Har ni ändrat er i ett sätt att fungera i jobbet? Ja, det har vi gjort. Vi får ju vara mycket försiktigare, naturligtvis.
det missbruk som de sitter fast i, det betyder så mycket för dem så att allt annat är helt ovidkommande. Kollegorna blev helt enkelt ställda mot väggen för att flickan hon gick inte till anfall med vanliga medel utan hon utnyttjade helt enkelt sin sjukdom. Åtminstone försökte inbilla oss att hon var sjuk. Det kunde vi heller inte konstatera om hon var. Och börja att spotta och fräsa kring sig. Helt enkelt för att freda sig och sin person. Och just i det här fallet så gjorde man ju ingripandet. Men man hade lika gärna kunnat vänt och inte vågat göra ingripandet. God afton. Den mycket allvarliga infektionssjukdomen AIDS oroar nu allt större grupper av människor. En expert säger att epidemin redan är ett faktum och ett hot mot hela världen. Ja, Gertrud Sigurdsen är ansvarig i regeringen för bekämpningen av AIDS. Det står i senaste numret av Läkartidningen att vi har ingen kontroll i Sverige över den här epidemin. Nu är läget det som vi hörde i det här inslaget också, att det går omkring på gatorna prostituerade som är smittade. De sprider smittan varje dag sannolikt till ytterligare grupper. Vad kan du göra åt den saken? Ja, idag finns inga lagliga möjligheter att sätta in. Men om vi finner att vi kan använda den här missbrukslagen, då kan vi omhänderta de som är missbrukare i det här fallet enligt den lagen. Kan du sitta här ändå som ansvarigt statsråd och säga ganska lugnt att ja, det finns ingen lag som man kan sätta in mot de här prostituerade som sprider smittan? Det får man liksom acceptera att de sprider den här varje dag. Ja, vi måste ju hålla oss inom den lagstiftning som finns. Vi kan inte överträda en lag, men det är möjligt att vi kan ta till den här lagen om, när det gäller missbrukare, och i så fall kan vi mycket snabbt, men vi måste ju undersöka det först. 22 fall av AIDS har hittills konstaterats i Sverige. Och de 22 fallen brukar kallas toppen av ett isberg. En tydlig metafor för epidemin är ju just den här isbergsmetaforen. Att det man ser är bara en liten, liten del av de antal smittade som finns i befolkningen. Det är ju en väldigt stark hotbildskultur kan man nästan säga under tidigt 80-tal. Att världen flyttar in i Sverige. Inte långt från färdvägen passerar man ett område där det pågår hemliga svenska torpedprov. Sverige är ju trängt mellan de här stora supermakterna NATO och Warszawapakten på något sätt. Det tycks vara den mänskliga faktorn som orsakade kärnkraftsolyckan. Det är inte bara väldigt farligt med kärnkraft, det kan också faktiskt bli så att mänskligheten går under. Det här är Gunnar Selberg. Han är bonde i Gästrikland och så här ser han ut med de kläder som Lantbrukshälsan nu rekommenderar. I de ej friklassade områdena. Skyddsoverall, skyddshandskar och i vissa fall även andningsfilter. Det är någon slags blandning mellan framgångs- och framstegssyn och apokalyps under den här tiden. Och här kommer också AIDS in i den här typen av larmkultur. HIV är ju ingenting som syns. Det här är också någonting dolt, någonting som kommer utifrån. Någonting som kan finnas där som radioaktivitet. Det var en Ford Taunus, 81 års modell. I morse brändes den upp med brandkårens hjälp på en skrotfirma i Huddinge på order av polisen. Den här lappen följde med bilen till skrotfirman, men där blev man misstänksam. För bilen var visserligen svårt krockskadad när den kom, men inte helt totalförstörd. Men jag ringde upp försäkringsbolaget och där sa man väl att det var en AIDS-smittad bil som skulle brännas. Och det säger de till dig alltså? Ja, de hade inte ens besiktat på grund av risk för smitta. De hade alltså fått veta att den var AIDS-smittad? Ja. Men det fick inte du veta av polisen? Nej, ingenting. Vad tycker du om det? Ja, det är en dålig stil tycker väl vi här som är berörda. I Sverige har vi ju en slags folkhälsotradition och en tradition av att ta hand om befolkningen och lära dem hur de ska leva och äta och sova och sex då, liksom hur man ska ha sex. Och man satsade jättemycket pengar på informationskampanjer, otroliga massa pengar.
AIDS angår alla. Det är huvudbudskapet i regeringens informationskampanj. Målet är att genom upplysning förändra människors sexuella beteende. Under de närmaste 2 åren kommer svenskarna fullständigt bombarderas med information om smittan och hur man undviker den. 1985 bildades AIDS-delegationen, och från att ha varit ganska avgränsat till att drabba alla så betydde det att man skulle vända sig i stora kampanjer till allmänheten. Som om inte homosexuella var en del av allmänheten. Finns det inte en risk med den här kampanjen att den uppfattas mer som en moralkampanj än en medicinsk upplysning? Nej, jag tycker att vi har försökt att balansera väldigt väl i den här kampanjen. Det gäller att ge information, att inte så att säga ha någon form av skräckkampanj, utan på ett lugnt och sakligt sätt tala om vilka riskerna är, hur man kan undvika att bli smittad. Då började väl också det här tydliga grupptänkandet att vi, samhället, måste skydda oss från dem, de som är farliga. De som är HIV eller riskerar att få HIV. Det var ju därför som det här blev starten till en hetsk samhällsklimat där homosexuella stod på ena sidan och framförallt de bisexuella männen utmålades som de stora farorna som skulle föra smittan från de här promiskuösa mörkerkrafterna ut som en, jag vill minnas att det var beskrivet av någon som en E4 ute i folkhavet. Jag minns att det första jag sa var en kopp kaffe, kom jag ihåg och sa. Och jag tyckte det lät jättekonstigt. Det var så lite, du vet, det var bara, varför ska jag ha en kopp kaffe? Och så säger han bara rakt upp och ner när jag satt med att beskedet är positivt. Du har HIV, du är HIV-positiv. Och det var, det enda jag minns, det var det här ungefär som på TV eller på bio. Alltså bilden, man fryser bilden. Allting bara stannade. Jag kan, alltså nu när jag sitter där så kan jag se skrivbordet där sitter Charles Håkansson. Där borta vid tvättstället står Karina, min sköterska. Hon såg jättekonstig ut. Och jag vet ju alltså att både läkarverket, alltså för dem är det en mardröm, och kanske var det i och med att det var en dödsdom. Ja, alltså det blev nytt för oss för att vi är vana med att kunna bota. Nu kunde vi inte bota, men vi kunde försöka lindra, och det var en helt annan sätt att arbeta. Och då frågade jag min läkare, hur lång tid har jag kvar? Och han sa, räkna med 5 år. Jobbet, det blev som ett kall. Alltså det blev så otroligt viktigt. Viktigare än allting annat. Man grep efter alla möjliga halmstrån. Man tog fram gamla läkemedel mot olika sjukdomar, ofta med väldigt mycket biverkningar. Alltså, när man inte har någon bot och ska hjälpa en patient, så det fanns till exempel hokus-pokus-metoder i Tyskland som jag visste var helt overksamt. Men psykologiskt kunde det vara viktigt. Men vi försökte ju få in dem i studier, men det var ganska svårt att ge placebo till HIV-patienter som hade en dödlig sjukdom.
De ville ju gärna ha det medel som fanns, även om det inte var bevisat att det var verksamt. Men de ville inte vara med i en ett år lång studie när de bara åt sockerpiller medan andra patienter fick den här substansen. Man behöver inte alltid prata så mycket med människan som är i kris till exempel. Det är bara att finnas till. Hålla i handen. Behövde man gråta tillsammans, då gjorde man det. Skrattar man tillsammans, det gjorde man. Så att det var ju väldigt jobbigt på både den som vårdade och den som var patient. Men det gick det också. Det var ju tvungen att gå. Det fanns ju inget annat att göra. Jag kommer ihåg att jag vågade aldrig ta semester för att patienterna kunde ju bli sjuka under tiden och jag trodde ju att de behövde just mig, att jag var så jätteviktig för dem. Naturligtvis så fick familjen sitta emellan. Och det var nästan som att det var jag som var satt till att lösa AIDS-gåtan. Till att börja med så hade jag tänkt igenom hela min roll eller min aktivitet som försökskanin. Vad menar du då? Jo, jag menar att det är nog dumt och sorgligt, kanske smått enfaldigt, att förvänta sig mirakulösa förändringar. Eller att ens i sin vilda fantasi bygga upp en förhoppning om sesamöppnare i det här fallet. Varför gör du det då? Jag ger forskarna en chans. Patienten som gick bort la man i plastpåsar, svarta plastpåsar, och tvättade den med det här klaraminlösningen. Och så satte man locket på kistan och så skruvar man den och så tvättar man kistan också utvändigt med kloramin. Och så skickar man ut det genom fönstret i den som hämtade liket. Jag hade jobbat som begravningsentreprenör i 10 år. Mina svärföräldrar som jobbade på byrån var frikyrkliga. Så vi hade frikyrka som specialitet. Så blev jag uppringd utav en arg sjuksköterska. Och han började med att skälla ut mig. Han var urförbannad. Stirrade på mig med ögon som såg ut som revolvermynningar. Jag kände både svavel och krut. Och han tyckte att begravningsbyråer skötte begravningar av döda i AIDS fruktansvärt dåligt. Skäller man på mig och jag inte riktigt vet varför man skäller på mig, så blir jag ju själv arg. Och jag tyckte ju då det här med homosexualitet var ganska otrevligt. Jag är uppfostrad till homofob. Min pappa var jätteskraj för att vi skulle bli antastade, min bror och jag. Sen blev jag intresserad. Jag blev intresserad av den här mannen. Jag såg hans ilska, jag kände min rädsla. Och jag tänkte att kanske på något vis så kunde det bli något bra av det här. Vi vände på saken att, ja men vad är det du vill ha oss då? De förtjänar att bli väl omhändertagna när de dör. Och så har jag ju märkt efteråt att många av de här killarna har ju känt sig utstötta ur samhället. De har känt sig som sopor. Och sen blir de behandlade som sopor när de har dött. För att då är det ingen som ens vågar ta i dem. Och sjukvården packar in kropparna i svarta säckar. Svarta säckar, det finns ingenting positivt med svarta säckar. Svarta säckar är sopsäckar. Det är klart att de har samma rätt att bli värdigt behandlade. Jag hade kirurghandskar på mig, jag hade förklä på mig och jag blev inte smittad. Vi lämnar en död kropp efter oss. En kropp som har fått ro, som har fått vila och kanske vandrar någonstans i öppna landskap, vem vet.
Ärkebiskop Bertil Werkströms uttalande nyligen om att homosexuella bör avstå från sexuellt umgänge och istället bör leva i vänskap och avhållsamhet. Vi dömer dem inte, utan vi ger dem ett råd som de sen själva får ta ställning till. Jag tycker det är väldigt viktigt att vår kyrka har den inställningen att människor själva ska komma fram till en uppfattning, ett ställningstagande utifrån vad de läser i Bibeln, utifrån vad bekännelseskrifterna säger, utifrån vad medkristna kan säga. Jag minns ett tillfälle i Göteborg när det var två äldsbegravningar samma dag i samma kyrka. Och jag kom i den här situationen att jag skulle välja. Och jag valde bort min bästa vän. Alltså. Det var en av de mest makabra begravningarna. Inte ett ord fick ju sägas att han var homosexuell. Så alltså, föreställ er att leva med någonting som begränsar ett liv. Och hålla detta hemligt för din mamma, din pappa. Och min styvfar, när jag berättade för honom att jag var hivsmittad, så säger han, så det vet jag. Nej, så, men det kan inte veta. För... Jo, det har Charlotte, alltså min lilla syster som nu är borta, sagt. Jo, men hon sa att du är homosexuell. Alltså, men jag sa att jag är hivsmittad. Jaha, så han kopplade när min lilla syster utan min vetskap hade sagt till honom att jag var homosexuell, för det visste inte han om. Då hörde han hivsmitta. De så kallade video- och bastuklubbarna ska förbjudas, vill regeringen. Det är ställen där homosexuella män möts för tillfälliga och anonyma sexuella kontakter. Där sprids HIV-smittan och andra sjukdomar, säger regeringen. Moralisk upprustning. Nej, men jag tror att det kommer krävas en ny moral. Det tror jag. Det personliga ansvarstagandet. Vi måste också veta att detta är ett problem som ingen annan kan lösa för oss. Vi har liksom levt i några decennier då det var ett lite mer sorglös inställning till sånt här som snabba förbindelser och sådant. Det kommer icke att gå i framtiden. Det kan hota våra liv. Moralism fanns väl i det politiska ledarskapet på 80-talet, 70-talet, 80-talet. Och så kommer AIDS-epidemin och utmanar moralismen. Och jag tror att väldigt många politiker och ledare var lite förvirrade och lite osäkra vad man skulle göra. Sverige kom ju i centrum över vår hårda smittskyddslag. Det brukade heta att den var lika hård som Kubas. Och det var ju då att vi kunde isolera eller låsa in dem som medvetet spred smitta. En trilsk individ som inte ville undgå behandling, den plockade man in och isolerade och satte på gula villan resten av livet. Och så var ju smittskyddslagen utformad när den kom. Att på blotta misstanken så skulle smittskyddsläkaren kunna isolera dig under obegränsad tid. Är det bra att den här domen har kommit nu idag? Jag upplever det personligen att det är bra. Kommer det här bli fråga om vård eller förvaring av den här personen? I första hand så blir det nog dessvärre bara en förvaring. Det är klart att också RFSL var emot att man skulle få sprida HIV medvetet. Det är klart att man tycker att sånt ska bestraffas. Men man ska ju bestraffas för sina gärningar och inte för sånt som en smittskyddsläkare misstänker kan komma att ske i framtiden. Det är ju en rättsordning som är helt främmande i ett civiliserat samhälle. Född 1957, narkoman. Livet har snabbt blivit annorlunda för honom. I torsdags natt ringde det på dörren. Inkom polisen och förde honom till Roslagstulls sjukhus i Stockholm. På en infektionsavdelning finns han nu, ständigt omgiven av två vakter. Han vill inte träda fram med namn.
Han är den första personen i Sverige som har omhändertagits för tvångsvård för att han inte ska föra AIDS-smitta vidare. Det här, det är hans version om det som har hänt honom. Vad säger du om den här situationen? Nu ligger du här i ett isoleringsrum på Roslagstulls sjukhus, omgiven av väktare dygnet runt. Ja, det är ganska jobbigt. Han har nog hellre suttit häktad. Har du AIDS? Nej, det är helt fel. Jag har det HTLV-3. Smittan, alltså, eller antikropparna. Nu säger man här att du har spridit smittan. Vad säger du om det? Det är helt fel, för jag har absolut inte gjort. Det enda det jag har gjort är att jag har legat med en tjej, men det gjorde jag långt innan jag fick reda på att jag hade HTLV-3. Och hon har inte blivit smittad. Det var ju ett sånt samhällsklimat att det var fullt acceptabelt att en läkare i Lund föreslog att alla HIV-positiva skulle tatueras i armhålan. Det var då en läkare i Linköping, Lita Tibbling, föreslog att alla som var HIV-positiva skulle tvångstestas och sen skulle man deporteras till Gotland där man kunde bilda AIDS-samhällen. Jag kommer ju att vara motståndare mot flera aspekter av smittskyddslagen. Men det tog ju hus i helsike. För att då är man ju plötsligt en läkare anställd i offentligheten som inte följer lagen. Det tyckte ju inte min sjukhusledning om. De här första aktivisterna i Sverige, de såg sina vänner dö. Och så också många av dem själva var ju också döende och sjuka. Och då blev det en väldig aktivism istället för att gå och lägga sig hemma och bara vänta på döden. Så slog de sig samman. Och då så kom en helt ny rörelse, AIDS-aktivismen. Som inte jag tror någon annan sjukdom i världen har sett. Där patienterna tog kommandot, lierade sig med forskare, med läkare. Det blev en allians, en helt unik allians. Den här frågan som är relevant, hur orkade ni? Vi behöver ingen hjälp att dö, vi behöver stöd att leva. Men en period så handlade ju allt bara hur vi ska göra det så lätt och så smidigt och så smärtfritt för er att dö. Och jag kunde aldrig identifiera mig med det här att jag var döende, för det har jag aldrig varit. Men i andras ögon var ju det. Det fanns en stor ilska, speciellt i homosexuella kretsar, att väldigt många kända personer som man visste var både homosexuella och smittade inte berättade detta offentligt. Våren 1987 så började han bli mer och mer märkt av den här sjukdomen. Han blev påtagligt mager och man såg på honom att han var sjuk. Och då hade också tidningar och så noterat eller lärt sig att han gick på besök på Huddinge sjukhus. Så det var på väg att publiceras att han antagligen var sjuk i AIDS. Jag tror att man väldigt mycket började titta på, ser han sjuk ut? Och det gick ju så långt så till Expressen sa att imorgon så outar vi dig, att vi publicerar de här ryktena. Och då var han ju så smart så att han ringde upp Aktuellt och bad om en tid. Idag väljer en AIDS-patient att framträda helt öppet. En mycket viktig anledning till det är att hans sjukdom inte längre är någon hemlighet. Och så kom det upp här. En julidag 1987 så berättade Sixten att han hade AIDS. Och han blev en väldigt viktig person, för att i tidningar och tv och radio tidigare, när man hade visat personer med HIV och AIDS, då hade man ofta suddat ansiktet på dem. Helt plötsligt så var det en livslevande person som nästan alla svenskar hade kände till eller hade ett förhållningssätt till, för att han var så oerhört känd. Nu sitter du här framför en tv-kamera och det är inte så anonymt. Varför sitter du här?
När jag insåg att jag var sjuk och att det var begränsad tid kvar så tog jag faktiskt beslutet själv. Så det är ingenting som någon har påverkat mig. Utan jag hade långa och givande samtal med läkarna som jag då hade hand om mig. Och diskuterade igenom ämnet grundligt innan vi bestämde oss. Men jag har ju dessutom haft en mycket nära vän som gick bort i AIDS. Jag följde det fallet i 2 års tid på nära håll. Och hellre än att sitta och bli sjukare och sjukare så bestämde jag mig för att jag skulle kanske kunna uträtta någonting i kraft av just den här så kallade kändiskapet. Vad betyder det här tror du nu att Sixten då har gått ut och berättat helt öppet om att han har AIDS? Ja, dels tycker jag det är starkt jävt att ha gjort det. Och sen tror jag att det betyder mycket därför att det ger svensken i gemen en bild av sjukdomen. HIV-infektionen, AIDS-sjukdomen, får ett ansikte i Sverige. AIDS och HIV-smitta har ju en sorts peststämpel på sig. Hur tror du att man kan komma ifrån den? Kunskap, information. Faktiskt. Jag menar, det sägs ju att inte förrän någon i ens närmaste krets blir sjuk förstår man hur allvarligt det är. Och att det är en sjukdom vi kommer att vara tvungna att lära oss att leva med i samhället många, många, många år framöver. Runt om, ja, men vi kommer att ha arbetskamrater, vi kommer att ha vänner, vi kommer att ha folk vi känner till som är sjuka. Som är HIV-smittade, HIV-positiva. Och från början när han går ut så tror jag han att det är det beskedet han har fått från läkarna. Att tiden är utmätt, det gäller att jobba snabbt och han har en enorm energi fastän han är så sjuk. Det kommer ständiga dagligen rapporter i tidningen vad Sixten gör, vilka han har besökt. Han använder sin offentliga person för att förändra diskussionen kring HIV och AIDS. Han har en stor soffa där han tar emot ärkebiskopen och andra potentater. Jag har fått väldigt snabbt svar och det har jag redan tackat för det öppna brev som kom tillbaka. Och bara att vi sitter här tycker jag är fantastiskt. Och så kom det upp här. Den här första vågen av aktivism som var ganska radikal och arg och allt det här. Plötsligt fick de ett tillskott av en mer etablerad grupp människor som Sixten Herrgård drog med sig. För sen kom ju prinsessan Kristina, riksdagsmannen Anders Wijkman, alla möjliga kom in. Och det blev mer rumsrent att engagera sig mot HIV/AIDS. Det blev mer mainstream. Hela AIDS-rörelsen gick från att vara, ska vi säga, en radikal rörelse som rörde en viss grupp av människor till en mainstream som rörde hela folket egentligen. Och det tror jag hade en stor betydelse, men det hade inte haft samma betydelse om inte AIDS-aktivisterna hade gjort förarbetet innan Sixten, Herrgård och alla de andra kunde hänga på. Jag tror att väldigt många fick respekt för honom också. Inte bara som kändis utan som person. I och med att han lät det komma, att han nästan bjöd in dem. Det går rätt många Sixten-historier just nu. Har ni hört den här till exempel? Vet ni varför Sixten alltid är så finklädd? Jo, det är för att han snart ska gå bort. Det vi är rädda för, det skämtar vi om. Ta reda på fakta istället. Ring AIDS-jouren så får ni veta. Han visade att man kunde vara schysst, stilig, medelålders man med etablerade samhällskontakter som var sjuk och som stod upp för det och som sa att jag tänker leva ett värdigt liv ända in i det sista och jag kräver respekt för den jag är. Det är klart att det var en fantastisk vitamininjektion för alla som levde med AIDS redan då eller som riskerade att göra det och också som kunde använda sig av den här förflyttningen från den promiskuösa bögen i den mörka bastuklubben till den erkände minglaren Sixten. Det känns väldigt nödvändigt det här att sitta här och snacka med er är en bit av allt det där som jag vill hinna med och uträtta. Och det finns ingen som kan svara, kanske jag ska säga innan någon fråga. Finns ingen som kan svara på hur lång tid det kan finnas kvar. Den första större filmen då som jag gjorde till AIDS-kongressen 1988 i Stockholm.
när jag åkte runt i hela världen, första större filmen. Den åkte Sixten Herrgård och jag runt i flera skolor i Stockholmsregionen med. Och jag minns då 1989 när vi var på Kungsholmens gymnasium och visade min film. Och han var jättetrött och sjuk, så att under filmvisningen då låg han i lärarrummet på en soffa. Han var trött. Sen efter filmvisningen så skärpte han till sig, följde med mig in till aulan. Det var 1000 elever i aulan och det var absolut smockfullt. Då hade de sett min film och nu skulle de möta en person som var döende i AIDS, Sixten Herrgård. Och så sitter vi där på scenen i aulan på Kungsholmens gymnasium. Helt fullpackat med ungdomar och lärare. Så är det en flicka där som räcker upp handen och säger: jag har en fråga till dig, Sixten. Gör det ont just nu? Och så tänkte han en sekund och sa: ja, det gör ont just nu. Men det är värt det om jag kan påverka någon enda här av er att inte få den här sjukdomen, därför att ni tar ansvar för er sexualitet och ni skyddar er. Och så började eleverna klappa händerna, först lite trevande, och så växte den där applåden. Till slut ställde sig alla eleverna och lärarna upp och Sixten Herrgård började gråta. 2 månader efteråt så var han död. Det är jäkligt töntigt att skämta om AIDS, alltså, för det är en allvarlig sjukdom. Och dessutom, alla är så jätterädda, så här, åh, AIDS. Dirty fag, Josse! Men det... Sluta, jag tar. Men det är faktiskt inte farligt att umgås med någon som har AIDS. Det är om man har till exempel sexuella relationer som det kan vara farligt. Janne Berggren, död 1988, en stor kämpe. Jan, död 1999. Torben, död 92. Lars, död 91. Jan, död 93. Christer, död 93. Så här håller det på. Det är liksom förfärligt att se, och när tanken kommer tillbaka, och att man faktiskt själv bara har överlevt som... Ja, så som en, att ha dragit rätt trisslott, eller på att säga. Det är som ett lotteri, det här. Ja, detta är kvällsdosen. Alltså, jag tar 2 gånger om dagen, 3 tabletter. Det är 6 tabletter om dagen. Och de ska tas väldigt noga. Så jag tar 8 på morgonen och 8 på kvällen. Och nu är hon runt 8. Jag måste ju säga att jag studsar till när jag ser en tidning att jaha, nu visar det sig att siffrorna för de som har AIDS, det har gått tillbaka. Har det någonsin gått framåt? Jag brukar säga det, att AIDS lockade fram oss människor det sämsta, men också det bästa. Ja, jag var ute och dansade en gång. Och hade bjudit upp en tjej där, så kom vi väl och pratade om vad vi jobbade med. Och när jag sa att jag var läkare, infektionsläkare, att jag jobbade med AIDS-patienter, då gick hon därifrån. Det var liksom nobben direkt. Men jag tror att samhället har blivit lite klokare. I värsta fall så är det så här att vi har hittat andra hatgrupper istället. Skäggiga, mörka män som uppför sig hetsigt, som man tror har bomber i fickorna, tycker man inte om nu för tiden. Så att det är väl kanske ett behov vi har att ha någon som att hacka på. Det var någon som sa till Hasse Alfredsson, jag tycker det var helt underbart, att det är ju naturligt om det kommer någon utifrån världen att man stöter ut den ur samhället. För att om du släpper in en svart höna i en hönsgård där det bara finns vita hönor, då hackar de ihjäl den svarta hönan. Vad säger Hasse då? Men vi är väl lite klokare än hönsen då? Det som jag har lärt mig, det är det här att många människor faktiskt växer med ansvar, och andra springer och gömmer sig. Mao Zedong sa en gång att när vinden blåser så är det en del som går och gömmer sig,
eller stänger in sig, andra bygger väderkvarnar. Och jag tror att jag har fått vara med och bygga de där väderkvarnarna. Och jag är jättelycklig för att jag har fått vara med och för att jag bestämde mig för att göra det. Det är vår plikt att minnas och samtidigt säga att fan, påminn oss inte om allt som har varit. Det är äntligen skönt att det är andra tider idag, och det är det ju också. Men om vi inte minns så riskerar vi att få återuppleva det igen, så därför måste vi minnas. Alltså jag har mycket, mycket mer lidit av tystnaden. Och när folk har frågat varför ställer du upp, varför skriver du, så har jag nästan alltid svarat, och jag vill säga det här, jag vill störa tystnaden. Frågar du andra och under årens lopp och idag som är berörda av HIV AIDS, så säger de det är så tyst om HIV AIDS. Så att stör tystnaden.